God morgon alla glada och välkomna till en tripp till stan och en till öknen som är del 26 av Bluebell Legacy. Och jag måste be om ursäkt för det var typ en hel vecka sedan, om inte ännu mer, för idag är det måndag och på förra avsnittet sa jag trevlig söndag till alla. Så det var mer än en vecka sedan som jag la in ett avsnitt av Bluebell Legacy. Men den här veckan har varit så otroligt full med saker. Först den hela vanliga jobbveckan. Ja, du är så söt Sofia som sitter och pratar med Nova i soffan. Ingen som gav dig mat, inte så du tog det själv. Ja, du är en duktig tjej. Ja, i alla fall. För en lärare så är det mycket mer betygssättning och sånt i slutet på terminen. Och i fredags hade min yngsta dotter en konsert med sin kör. För den här helgen så firar min kommun 70 år där vi bor. Och det har varit ett jippo utan dess like, vill jag lova. Så det började med musik redan i fredags eftermiddag slash kväll. Och sen har olika politiska partier och olika affärer och företag och allt möjligt, artister som kommer ifrån den här kommunen, har haft framträdanden och sånt här hela helgen. Så lördagen var ett riktigt, riktigt stor jippodag. Där man fick ansiktsmålning och gratis mat och ballongvikning och ja, sån här riktigt, riktigt stor grej. Med hur mycket människor som helst överallt och rabatter i olika affärer och sånt för att de ville synas. Och sen igår när det var söndag så, jag är inte nog med det, på det här stora jippot så sjöng ju även då delar av den här familjen på scen också. För det är mycket musik i min familj. Musik och drama för hela slanten. Och igår så firade vi äntligen min yngsta dotters 10-årsdag. Hon fyllde då för en månad sedan. Men nu blev det äntligen det här stora skogskalaset som hon har velat ha så länge. Och vi hade tur med vädret. Och vi jagade salamandrar och vi grillade korv. Och vi gjorde skattjakt och frågesport och ledtrådar och kurragömma och kasta ring på pinnar och spelade kubb och lyssnade på musik. Och ja, vi var helt slut efteråt. Och sen idag så är det Sveriges nationaldag. Grattis till alla er som är svenska på er nationaldag. Min nationaldag var 17 maj. Så då kan ni lista ut vad jag är. Tillhör för nation. I alla fall. Så idag så är det också jippon. För att det är nationaldagen. Och vår familj är med i täten igen. Med musik, musik, musik och mera musik. Så jag passar på nu tidigt på morgonen. Och sätter mig här. När alla andra fortfarande typ borstar granbar ur håret och försöker sova lite till. För att orka ännu en dag. Och sen nästa vecka kommer bli exakt lika full. Med två utflykter med min klass. Och min mans examen på universitetet. Han tar lärarexamen. Så ja, jag ska försöka nu under ett litet tag. Nu på morgonen. Och göra några voiceovers så att jag har lite som ligger. Men just nu innan den 18 juni när det är min första semesterdag så är det lite fullt för mig. Så vi får se. Det kan hända att jag faktiskt inte lägger upp så mycket videos fram till den 18. Men jag ska försöka. Nu i alla fall åter till våran lilla familj Blåklocka. Nu gick grabbarna iväg till skolan och Sofia står och pratar med Nova. Faktiskt har jag haft ett exakt likadant bygge till min katt.
eller mina katter under många, många år. Men till slut så var jag tvungen att slänga den för den hade blivit så äcklig. Fast den var i en ljusbrun färg, inte så där ljus, men just sådana där hål på klöspelare med matta under. Exakt så såg den ut. Och nu sitter mamma och Sofia, ja, Vilma och Sofia, och pratar vid matbordet medan Sofia äter lite äppelsås, tror jag det var. Här är någonting som är så konstigt. Akira ligger och sover. Han har ju sovit hela tiden under hela det här avsnittet nu. Och ändå om man klickar på Akira så är han jätteobekväm och jättetrött. Jag blev faktiskt riktigt, riktigt orolig. För att i det där läget så kunde han verkligen gå på toaletten. Han kunde inte gå upp och äta. Han kunde inte göra någonting. Utan han bara låg och sov, fast spelet kändes som att han inte gör det. Så till slut gick han upp i alla fall. För jag tänkte om man skulle starta om spelet eller någonting sånt. Jag visste inte riktigt vad man skulle göra, för det har aldrig hänt förut för mig. Oj, nu har det varit ett slagsmål i skolan. Och skolan ringer och frågar vad Vilma tycker att de ska göra med arven. Ja, jag tycker att ni ska lära barnen att reda ut ett slagsmål, sa hon då. Ja, det tycker jag är bra. Det är viktigt att reda ut saker och ting medan det är färskt. Annars blir det så lätt att man kommer ihåg annorlunda, kommer ihåg fel och hitta på lite. Så det är lika bra att ta det direkt. Fast vissa barn kan ju verkligen ha det så att när man är jättearg så går det inte att diskutera. Då får man vila lite. Nej men Erik, är du alldeles snurrig för du börjar bli sjuk? Men det är stackare. Ja, arven verkar i alla fall glad. Och det är du också, lilla gullunge. De är så söta, såna där små, som Sofia. Men nej, jag skulle nog inte vilja ha en till. Nej, jag har gjort. Och titta, nu vaknar han äntligen. Eller spelet känner av att han vaknar. För ni ser ju hur det blinkar på hur utpumpat och trött han är. Och hungrig och toanödig och precis allt. Så nu får vi försöka beta av allting här i en stridström innan han typ däckar. Så då får han kissa, tvätta händerna, gå och käka någonting snabbt. Och sen får han väl gå och lägga sig igen då. Hoppas att han inte blir stannande i sängen så där länge igen då. Ja, nu var det lite fullt på det här lilla köksbordet. Jag pratade ju om det förut, att man kanske skulle ta och bygga ut lite, för det blir lite litet det här. De behöver ett sånt där långt köksbord. Ett 4-köksbord till en 5-familj funkar ju inte. Jaha, du är helt utpumpad, men flörtig, det orkar du bli i alla fall. Ja, fast vet du, nej, det blir inget sånt. Ja, du kan städa undan lite, så tycker jag att du kan gå och gosa med din dotter ett tag. Ja, du är smutsig och du är vråltrött. Ska du ta och hoppa in i ett bad, för då kan man ju slå 2 flugor i en smäll. För då somnar oftast simmarna när de är så där trötta. Ja, Sofia, nu sover båda dina föräldrar och båda dina brorsor i skolan. Du får vara med Nova ett tag istället. Det är ofta att dina föräldrar gör någonting helt annat medan du bara går runt. Hur du har blivit så fantastiska barn utav de där pojkarna. Och kommer det bli utav dig också, är jag säker på. Trots att era föräldrar oftast är lite upptagna. Det är svårt att förstå. Men det kanske är så också att när man blir lämnad i fred en hel del, så kanske man blir extremt självständig. Det kanske är vi föräldrar i dagens samhälle som kölar våra barn för mycket. Då hjälper de med för mycket. Så kan det vara. Fast jag tycker i alla fall att när man har en toddler, en sån där liten som Sofia, så passar det sig inte riktigt att båda vuxna sover. Men det kan ju hända dem någonting faktiskt, måste jag säga. Ja, och jag tycker att du ska bada henne nu. Då gick du bara och la dig igen. Ja, nu kommer du hem från skolan, Arven.
Nu är du en C-student. Hur gör man läxor då? Herregud, jag har aldrig spelat med en familj så här länge. Jag vet inte riktigt hur man gör saker och ting. Men jag kommer komma på det alldeles strax. För man kan ju klicka på deras katalog och då ser man att de har läxor som de ska göra. Ska man bara klicka på dem? Det funkar ju bra. Men nu är det så här att nu börjar Erik, tycker jag, bli så pass stor att han faktiskt behöver en dator han också. Så nu får vi möblera om en aning. Vi kan ju använda den där databänken eller skrivbordet som är från smått och smart. Men ja, jag kommer att möblera om lite. Och som ni ser så har inte jag Move Object på överhuvudtaget. Så det kommer jag få ordna till snart. För stolen snäpar inte på grund av att gardinen hänger där den gör. Märker jag sen. Så nu får jag sätta på Move Object. Och så kommer allt gå mycket lättare. Jag vet inte varför jag envisas med att ha kvar de där möblerna heller. Jag är inte så förtjust i den där garderoben. Även fast den är verkligen, verkligen, verkligen strogen. Jag menar, väldigt, verkligt strogen. Som garderob i ett barnrum. Definitivt. Då kan vi flytta på spegeln lite. Så har han ju sin egen lilla datahörna. Sitt eget lilla datahörna. Jo du, tack. Är du svensklärare? Ja, du är ju det. Det hörs inte alltid, kan vi säga. Nu började vi kolla på det här med läxor. Så nu har vi fattat att det där är läxor som Arven ska göra. Då får han sluta programmera. Och så får han sätta sig och göra läxor istället. Arven skulle behöva en fåtölj. Och en liten sån här golvlampa, tycker jag. Det finns en sån golvlampa som jag gillar väldigt mycket. Den ser väldigt industriell ut. Med typ tre fötter och sen en sån här arm så man kan vrida lampan lite. Den kanske vi ska ta och köpa till honom och någon schysst fåtölj. Ja, nu tog du fram också din läxa. Det är bra. Då kan killarna sitta uppe på storebrorsans rum och läsa läxor tillsammans. Det tycker jag blir jättebra. Och nu ser vi att kryddfestivalen är i stan. Så jag tycker att du ska sticka iväg nu, Vilma. Din tur att ha lite egen tid nu. Det hade ju Akira i förra avsnittet när han åkte runt i olika världar och stod och målade. Speciellt i Vindenburg. Det blir väldigt vackra tavlor. Så nu får du åka iväg till kryddfestivalen. Det tycker jag allt. För här vet man ju att man kan få lite fina saker. Och så kan du ju smaka på lite kryddstark mat också. Det är någonting jag har fått för mig i alla fall. Att när det är såna här matfestivaler. Så om simmen smakar på all mat. Eller mycket mat i alla fall. Så kan den efter ett tag laga den maten hemma också. Apropå laga mat. Arven skulle vi ju göra till kock. Han lagar alldeles för lite mat. Han måste ju bli middagsansvarig hemma. Han är så stor nu så det kan han bli. Det kan han gott bli, tycker jag. Ja, här sitter du och pratar med en trevlig typ då, Vilma. Medan du äter din måltid. Jag hann inte se vad det var vi tog för någonting faktiskt. Oj, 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 oj. Det såg ut som någonting som var väldans starkt. Du kan välja något annat kanske att äta sen. Vad kan man göra mer då? Ja, vi skulle välja någon curry istället. Fick vi rådet till för att det var alldeles för starkt för Vilma. När det sprutade eld genom munnen på henne. Kan du försöka muntra upp den här typen och prata lite om drömmar och prata lite om vem du är. Så kanske han blir lite gladare. Så kan du gå och hämta dig en portion med curry och se om det kanske smakar dig bättre. Faller dig i smaken bättre. Anna Hepp, det är vart eldslågor igen. Ja du, Vilma.
Då har du käkat och testat och plockat de plantor som vi vill ha. Så nu får du ta och åka hem och kolla om du kan gosa lite med kossan. Gå och ge den en kram. Och så får du mata hönsen lite, tycker jag. Många av hönorna börjar bli till åren komna nu. Så snart så har vi väl liemannen här. I ett långt led. Ja, nu har du samlat massa ägg. Och så kan du kolla om du hittar någonting roligt i den där sopcontainern. Tycker det är bra när man har en sån här sopcontainer. Kolla, nu hittar du en stol. Men den där stolen vet jag är värd väldans lite pengar. Hej mamma, vad har du varit, säger Erik. Jo, jag var i San Marino på kryddfestivalen. Och hämtade lite nya plantor. Som jag ska plantera i växthuset efter att jag har dykt färdigt här borta. Oj, nu har det blivit skitigt i kossans hus. Ja, Arven, nu får du komma hit faktiskt. Och så får du ta ditt lite halvvuxna ansvar och hjälpa till. För din lilla syster är jättesur och pappa försöker lugna ner henne. Och sen ska jag väl kanske gå och lägga henne, tror jag. Nu kom Vilma in också. Hon gick säkert och tog sig en dusch efter att hon har dykt i soptunnan. Puss och kram, lilla älskling. God natt, säger Akira. Ja, nu sover lillan. Och nu har väl då kanske mamma duschat färdigt. Men du är lite ledsen ut i regnet. Hoppa ner där inne och så letar efter något roligt istället. Och här står du och blir ansvarstagande. Mycket bra gjort. Vi får se om du kan laga någonting. Det var inte det jag hade i tanken. Jag tänkte att man skulle göra såna där små munsbitar till djuren. Men här verkar det bara som att man kan göra till katten. Men då kan du väl göra några extra små godbitar till katten då, Akira. Och så tycker jag att du kanske ska gå och lägga dig, Arven. Oj, nu har kylskåpet gått sönder också. Ja, men vi byter ut det där kylskåpet. 250 simdaler, det har vi. Men vad jag ser nu, det är att Akira faktiskt inte har plockat upp sitt målarstativ efter att han var i Windenburg i förra avsnittet. Ja, titta. Nu lagar du lite mat till Nova. Extra gosig mat. Jättemumsigt. Nej men Nova, inte ska du dricka från vattnet som är på golvet. Det där ska pappsen ta och städa upp nu. Du kan gå och smaka på någon av dina goda måltider som Akira har gjort istället, tycker jag. Det blir säkert jättegott. Ja, det såg ut att falla dig i smaken. Så får pappsen ta och städa lite. Och sen kanske han kan äta upp sin mat som han hade ställt på bordet. Och diska undan det där glaset. Och så börjar han bli lite toanödig också. Ja, en helt vanlig kväll hemma. Var är grabbarna? Ja, alla andra sover förutom Akira. Ja, nu sover alla utom Nova då. Det ska bli så roligt när Sofia blir äldre sen och får göra ordning i hennes rum också. Fast när hon blir äldre så kommer ju Arven säkerligen ha tagit över del säsong 2. Det kan ju inte... Nej men Arven Erik står faktiskt och duschar där inne. Du får faktiskt gå ner. Bara gå rakt in när brorsan står och duschar. Även om du är kissnödig och det där är väl klassificerat som ert badrum. Ja, vad smutsigt handfatet var nu också. Men det går inte, det kan inte Erik göra rent. Han är för liten. Men Arven får väl komma upp och kanske städa det handfatet sen. Det lär ju behövas.
Alltså, nu vill du ha någonting att äta. Kanske du också skulle ta, Erik. Det är morgon, då kanske man ska iväg till skolan. Nej, det är lördag. Då ska ni inte till skolan. Kanske ni två skulle ta och hitta på någonting då tillsammans. Ja, det tycker jag. Brorsorna kan väl ta och åka iväg och lämna mamma och pappa och syrran hemma. Mm. Det tyckte Arven också. Duktiga Erik. Han diskar av. När Arven varit uppe vid datorn, förstår ni, och så har han kollat upp vart det finns något roligt ställe att åka till med lillbrorsan sin. Och de åker hit till Oasis Spring. Och så kan de leka tillsammans, spela lite schack, kanske fiska och käka någonting tillsammans. Bara ha liksom en dag för grabbarna. Mm. Det tycker jag. Det tycker jag blir riktigt, riktigt mysigt. Ja, titta. Arven är ju så stor nu så han kan inte leka i såna här lekplatser. Eller på såna här lekplatser. Om det inte är ett annat barn som leker där i. Och nu var ju lillebrorsan där. Och nu hade Arven lagat lite mat som de har käkat. Och det blev så söta bilder, förstår ni. Så att jag stängde av inspelningen för att kunna ta lite screenshots. Och sen så glömde jag sätta på inspelningen igen. Men det kommer att komma lite bilder på slutet där de sitter och äter tillsammans. Men nu i alla fall så står de och fiskar tillsammans, grabbarna. Åh, vad mysigt det ser. Oj, vilken jättefisk Erik fick. En ciklid. Och så är det bråkdagen idag också. Så här slagsmålsdag. Så jag hoppas att de klarar sig ifrån. Och nu ringer mamma. Vi har tänkt på att skaffa ett barn till. Vad tycker du om det? Nej, det tycker jag inte om, sa Erik. Ja, nej. Det var kanske ett bra råd, sa Vilma då. Så nu kan killarna ta och spela lite schack tillsammans, tycker jag. Och den här videon går mot sitt slut. Så jag vill bara önska er alla en trevlig nationaldag och en underbar start på den nya veckan. Och hoppas att det blir något mer avsnitt av Bluebell. Så ha det nu riktigt gott allesammans och sköt om er. Hej då!